har kyrkklockan ringt och samlat oss till gudstjänst. Välkomna, ni får välkomna varandra. Idag är det Septuagesima och det ordet betyder den 70:e. Och det är alltså 70 dagar före påsk idag. Den här dagen inleder förfastan. Vi får rikta våra tankar och sinnen mot den stundande fastetiden. Textläsningarna idag för den som har en psalmbok med evangeliebok finns på sidan 1335. Vi samlar in en kollekt också som idag är en rikskollekt till Svenska kyrkans unga. Och Jakob Schwarz som är förbundsordförande skriver så här. Många barn och unga är medlemmar i församlingar runt om i landet. Idag vill vi särskilt tala om bönens betydelse och hur vi barn och unga vill vara del i en gemenskap som ber tillsammans. Vi tror att världen förändras när kyrkan ber och vi vill särskilt uppmana oss alla att be tillsammans. Jesus Kristus uppmanar oss att be och vi vill bygga dessa gemenskaper där bönen får en viktig plats. Det är viktigt att hämta kraft och styrka i bönen för att kunna vara människor till tjänst och ge Gud ära. Därför vill Svenska kyrkans unga vara en del i vår kyrka och uppmana varandra att be. Idag ger vi en kollekt till kyrkans unga, den gemenskap där unga får växa i tro och ansvar. Så låt oss bidra till det viktiga ändamålet. Vi firar vår gudstjänst i Jesu Kristi namn. Amen. Och vi sjunger psalm nummer 7. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be och sjunga. Barma dig över.
människor som Gud älskar. Jeremia är förkrossad över hur hans folk beter sig, över att de inte håller sig till Herren, sin Gud. De är övermodiga och litar inte längre på Gud, utan tror att de kan klaga sig på egen hand. Jeremia profeterar om du inte vänder om. Men om du är beredd att ändra sig, finns det ett hopp eftersom Gud är god. Vi läser från Jeremia kapitel 9, verserna 23 och 24. Så säger Herren, den vise skall inte vara stolt över sin vishet, den starke inte över sin styrka, den rike inte över sin rikedom. Den som vill vara stolt ska vara stolt över detta, att han har insikt och kunskap om mig, om att jag, Herren, verkar i kärlek, i rätt och rättfärdighet på jorden. Ty där har jag min glädje, säger Herren. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I Apostlagärningarna kan vi läsa om de missionsresor Paulus gjorde. Bland annat får vi veta att han under ett
och ett halvt år bodde och predikade i staden Korint i Grekland. När han reste vidare skrev han flera brev till församlingen i Korint, varav två finns bevarade i Nya testamentet. Och idag läser vi inledningen av det första brevet. Jag läser ifrån kapitel 1, verserna 1-3. Från Paulus, genom Guds vilja, kallad att vara Kristi Jesu apostel, och från vår broder Sostenes till Guds församling i Korint, till dem som helgats genom Jesus, Kristus Jesus, och kallat att vara heliga tillsammans med alla dem på varje plats som åkallar vår Herre Jesu Kristi namn, deras och vår Herre. Nåd och frid från Gud, vår Fader, och Herren Jesus Kristus. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. För Gud och hör dagens heliga evangelium som är skrivet i Matteus evangeliet kapitel 20, verserna 1-16. Jesus sade: med himmelriket är det som när en jordägare vid dagens början gick ut för att leja arbetare till sin vingård. Han kom överens med dem om en dagspenning på en dinar och sände iväg dem till vingården. Vid tredje timmen gick han ut igen och fick se några andra stå sysslolösa på torget. Till dem sade han: gå bort till vingården, ni också. Jag ska ge er kärlek betalt. Och de gav sig dit. Sen gick han ut vid sjätte timmen och vid nionde och gjorde likadant. Vid elfte timmen gick han ut igen, och när han såg några andra stå där sa han: varför står ni här hela dagen utan att arbeta? Då svarade de: därför att ingen har lejt oss. Då sa han: gå bort i vingården, ni också. På kvällen sade vingårdens ägare till förmannen: kalla samman arbetarna och ge dem deras lön. Börja med dem som kom sist och sluta med de första. De som hade lejts vid elfte timmen kom fram och fick en dinar var. Nästan sen de första steg fram trodde de att de skulle få mer, men fick varsin dinar de också. Då protesterade de och sa till ägaren: de där som kom sist har bara hållit på en timme, och du jämställer dem med oss som har slitit hela dagen i solhettan. Då sa han till en av dem: min vän, jag är inte orättvis mot dig. Vi kom ju överens om en dinar. Ta nu vad du ska ha och gå. Men jag vill ge den sista lika mycket som du fick.
Har jag inte rätt att göra som jag vill med det som är mitt? Eller ser du med onda ögon på att jag är god? Så ska de sista bli först och de första sist. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vår Fader och Herren Jesus Kristus. Så skulle aposteln Paulus ha hälsat er idag om han hade stått här. Vi hörde detta i episteltexten som Margareta läste förut. Men det önskar jag er idag också. Nåd och frid från Gud, vår Fader och Herren Jesus Kristus. Har ni någonsin funderat över om Jesus hade humor? Har ni grupplat över om han kanske skrattade någon gång? Det står inte i Bibeln att han gjorde det. Det står att han grät. Men eftersom han är en sann människa så är det ju troligt att han också skrattade vid tillfälle. Det är ju helt mänskligt. När jag läser berättelserna som finns runt vår evangelietext tror jag att Jesus definitivt hade humor. För hur kom han annars på såna delvis lite absurda liknelser? När människorna hörde dem, när han berättade dem för första gången, då utgår jag ifrån att de reagerade med ett skratt. Det börjar med att Jesus säger att man ska bli som ett barn för att komma in i himmelriket. Som ett barn. Så provocerande på den tiden att de säkert trodde att det var ju lite absurt och löjligt. Sen säger han att det är lättare för en kamel att komma igenom ett nålsöga än för en rik att komma in i Guds rike. Bara föreställningen av kamelen som försöker pressa sig igenom, det är ju lite roligt och otroligt absurt. Och nu detta, med de sista som ska bli först och de första som ska bli sist. Och de som bara har jobbat en timme ska få lika mycket lön som de som hade slitit en hel dag. Nej, han måste ju skämta. Sådana reaktioner kan jag verkligen tänka mig. För vi människor har ju en helt annan uppfattning om rättvisa i denna fråga. Den hade vi då och den har vi ju fortfarande. Vi kanske tror att den som har arbetat mest ska också få mest lön för detta. Den som kom sist och jobbade kortare tid kan även enligt dagens arbetsrätt inte få lika mycket betalt. För att förklara att Guds rättvisa är så annorlunda och övergår vårt förstånd kan jag faktiskt tänka mig att Jesus använde sig av humor. Det är ju så att man genom humor får en och annan sanning sagt på ett sätt som inte direkt uppfattas som kritik eller stöttar på så mycket motstånd. Med glimten i ögat kan man få någonting sagt utan att bli för personligt och komma sin samtalspartner allt för nära. Humor ger perspektiv och öppnar upp för en tankeställare. Allt det är naturligtvis under förutsättningen att man inte missbrukar humorn som ett maktmedel och skrattar åt någon och därmed förminska någon annan. Vi kanske känner några exempel från nutiden då en före detta president i USA skrattade åt en tonårig svensk flicka. Hur det är med himmelriket, det försöker Jesus förklara på olika sätt. I dagens text kommer det som sagt från att alla får samma lön. Alla som följer med vingårdsägaren får till slut samma lön. Oavsett hur länge man har varit med.
Jesus jämför vingårdsägarens agerande med hur Gud agerar i himmelriket. För vingårdsägaren är alla lika värdefulla. För vi alla behöver Guds nåd, närhet och förbarmande lika mycket. Det är orättvist i våra ögon att de som jobbade mer inte får mer. Men vad är det egentligen som arbetarna fick som lön? Det var en denar. En denar räckte på den tiden precis för att kunna köpa mat och det man behövde för att leva en dag. En denar var en dagslön. Det var tillräckligt mycket för att kunna lägga sig och sova mätt i magen denna kväll. Och vad är det som säger att de som stod på torget hela dagen och inte fått en anställning var lata? Det är ju lite grann det vi underförstått tror, eller hur? Men kanske var de bara svaga och hade ingen kraft till att erbjuda sig från sina bästa sidor på morgonen när jordägaren kom. I våra ögon är det inte rättvist att somliga fick jobba längre för samma lön. Det har de ju inte förtjänt. Men det är en välsignelse att de svaga får det som de behöver för att leva. För rättvisa är inte att alla får detsamma. Rättvisa är när alla har det som de behöver för att leva. För vingårdsägaren är vi alla lika värdefulla. För Gud är vi alla lika värdefulla. Och vi alla behöver Guds nåd, närhet och förbarmande lika mycket. Det är inget vi själva kan åstadkomma och tjäna in, utan Guds nåd får vi för att kunna leva varje dag på nytt. Och just i dessa tider av ensamhet, sjukdom och när vi håller på att tappa vår uthållighet. Vi behöver påminna oss om att Guds nåd är varje morgon ny. Den är ny varje morgon för var och en av oss. Vi får varje dag på nytt nåden att få leva i Guds närhet. För detta är löftet vi har fått vid vårt dop. Att han är med oss alla dagar till tidens slut. Detta kan ge oss kraft och mod att leva även i dessa dagar. Genom denna liknelse lyser en annan värld. Denna ljusglimt leder oss att få perspektiv och inblick i en djupare dimension. Glimten i Jesu ögat är återskenet av nåden, av Guds uppskakande, livsgivande kraft. Av nåd får vi kraften för att leva och tjäna Gud. Alla får vi lika mycket, och det räcker till för alla. Nåden tar aldrig slut. Den är ju oändlig. Jag tror att Jesus ler när vi inser det. Han skrattar kanske med oss av glädje, för i denna nåd får vi leva dag för dag. Nåd och frid från Gud, vår Fader, och Herren Jesus Kristus. Amen. Låt oss nu bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och nu så ska vi sjunga psalm 291.
Låt oss be överlåtelsebönen tillsammans. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Drag mig till dig så får mitt hjärta ro. Amen. Gud, till dig kommer vi i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Vi ber för Karlstad, för våra församlingar och vårt pastorat. Vi blir stilla i tacksamt minne över dem som genom döden tagits ifrån oss. Lars Rune bad i en ålder av 87 år, 4 månader och 20 dagar. Edith Elisabeth Bergqvist, 91 år, 2 månader och 15 dagar. Carl Henrik Sebastian Brevits, 39 år, 4 månader och 10 dagar. Monica Gun Margareta Broberg, 82 år, 6 månader och 23 dagar. Bo Roland Sider, 87 år och 7 månader. Barbro Margareta Danielsson, 81 år, 4 månader och 24 dagar. Eva Milly Margareta Esping, 70 år, 11 månader och 25 dagar. Sven Evert Vere Evertsson, 99 år, 6 månader och 30 dagar. Jonny Roland Gren, 82 år, 1 månad och 15 dagar. Birgit Ingegärd Holmén, 91 år, 7 månader och 29 dagar. Karin Maria Johansson, 98 år, 11 månader och 4 dagar. Anna Gunvor Margareta Johansson, 94 år, 11 månader och 14 dagar. Etel Ingegärd Johansson, 94 år, 8 månader och 15 dagar. Inger Margareta Johansson, 93 år, 9 månader och 25 dagar. Anna Kristina Kangasvieri, 45 år, 3 månader och 14 dagar. Ulla Kristina Larsson, 67 år, 9 månader och 17 dagar. Anna Stina Lundgren, 92 år, 7 månader och 13 dagar. Bengt Raymond Nilsson, 90 år, 5 månader och 16 dagar. Leif Rune Nilsson, 80 år, 8 månader och 14 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Thank you.
tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du ser hur vi har det just nu. Kom med din nåd in i våra liv, i våra hjärtan och i vårt samhälle. Hjälp oss finna glädje trots alla utmaningar som livet ställer oss inför. Vi ber för dem vi älskar, för dem som står oss nära och för dem vi inte känner. Kom med läkedom till de sjuka, med tröst till dem som sörjer, med hopp till dem som längtar, med mod till dem som tappat modet och med kraft till dem som kämpar. Gud, hjälp alla människor att hitta vila och livsglädje i din nåd. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för kyrkan som nådens budbärare. Särskilt ber vi idag för barnen och ungdomarna, för Svenska kyrkans unga. Låt glädjen över vad du kan ge bli en kraft som bär både i glädje och kamp, lek och allvar. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar i Dalsland och Värmland. Och vi ber för den världsvida kyrkan. För de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgå-gemenskapen. Tillsammans med dem ber vi idag särskilt för Church in Wales, Diocese of Bangor med biskop Andrew John. Och Church of Ireland, Diocese of Dublin and Glendalough och deras Archbishop Michael Jackson. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för skapelsen, att vårt jordklot ska befrias från det som hotar, klimatet och demokratin. Låt glädjen över dina under bli en kraft som bär oss nu och in i framtiden. Gud, hjälp alla människor att hitta vila och livsglädje i din nåd. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Nåd och frid tar vi emot från dig, Gud. I Jesu namn. Amen. Låt oss också be Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och då sjunger vi Oändlig nåd, psalm 231. Thank you.
Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Då får vi gå i frid och tjäna Gud med glädje.